allt tycker jag inte om att bli överfallen. Så nu vänder du på dig och flyger hem med ditt jävla aggregat. Jag heter Silla Bänke, jag är vd för Sveriges Radio. När jag var 21 år så började jag på radiosporten. Och vi lyssnade på sportklipp. Och det sportklipp som då har blivit framröstat av svenska folket är Ingemar Stenmark. En av våra bästa skidåkare genom tiderna, alpint. Som ju inte var så vältalig. Men du springer i fjällen? Ja, det är. Därför att det är rätt intressant att veta. Du är medveten om att du slog igenom i vintras. Internationellt. Ja. Och det där måste du försöka hålla nu. Då måste du bli bättre än i fjol. Ja. Vad har Olle sagt till dig att du ska göra? Olle Rolén. Jag inte. Men vad gjorde ni nere i Italien när ni var där? Det är också det. Ja, han sa inte så mycket på den tiden. Ingemar Stenmark. Så det är det sportklippet då.